1998 föddes jag på eftermiddagen den 8 april. Helt frisk unge, 10 fingrar, 10 tår. Men mina fötter var krokiga och inåtvända. Jag hade fötts med peva, eller klumpfot som man kallar det. Och man kan födas med väldigt varierande grad av det här. Vissa behöver inte göra någonting för att korrigera det. Men jag hade ett av de svåraste fallen som min läkare då hade sett. Nu har jag ju döpt den här videon till att leva med ett osynligt handikapp. Och till en början när jag föddes var det ju självklart väldigt synligt. Men den osynliga delen av det kom efter något år när jag faktiskt levde som andra barn i min ålder. Jag gick, sprang, hoppade och lekte. Men för att komma till den punkten där mina fötter var normala så krävdes det smärtsamma töjningar och gipsningar, operation och månader med ortoser. Nu har jag aldrig riktigt sett på klumpfot som en funktionsnedsättning eller handikapp. Men senaste året när jag har läst på mycket mer om det så är det rätt självklart för mig att det borde räknas som det. När det påverkar så stor del av min vardag. Vad som egentligen var fel med mina fötter och vad klumpfot innebär, i alla fall i den grad jag hade, var att det mesta var alldeles för kort. Min hälsena var för kort, alla muskler på insidan av framfoten och alla senor till varje tå var för korta. Plus att mitt skelett var snedvridet. Detta korrigerades till en början med gips i 6 veckor från dagen eller dagen efter att jag föddes. Därefter fick mamma göra sjukgymnastik på mig hemma och pina sig igenom att plåga sin dotter. För sjukgymnasten hade sagt att det här ska inte göra ont på barn, så det är bara att fortsätta även fast hon skriker och gråter liksom. Men kombinerat med sjukgymnastiken så hade jag ortoser på mig i princip hela tiden. Fram till att jag var 6 månader gammal. Då var det dags för operation och vid den här operationen så skulle i princip allt förlängas. Så de skar upp på något visst sätt så att sakerna skulle växa ihop längre. Och sen satte de också in stift i fötterna så att skelettet skulle stabiliseras och rättas upp. Men efter den här operationen så fick jag en infektion och låg kvar på sjukhuset med dropp i en vecka. Men till slut så kom jag hem även därifrån och då fortsatte mitt 6 månader långa liv med 6 veckor av gips igen, varav 2 omgipsningar. När gipsomgångarna var klara så var det ortoser som gällde igen fram till att jag började gå vid 1 års ålder ungefär. Och när jag började gå så fick de göra speciella skor som var gjutna efter mina fötter. Och de skorna hoppade jag omkring i fram till att jag var 6 eller 7. Så den osynliga delen av det här började väl egentligen när jag hade börjat gå. För de här skorna som jag hade fått gjutna efter mina fötter, de såg inte speciellt annorlunda ut än andra barnskor. Så sen att jag kunde börja gå har inte så många behövt veta om att jag har klumpfot. Och det är ingenting som syns på mig om jag inte säger till folk att jag har ont. Mitt handikapp eller funktionsnedsättning syns inte på mig så länge jag inte tar av mig strumporna och pekar ut mina ärr på fötterna. Det syns inte på hur jag går om du inte är en tränad specialist, men inte ens då skulle de kunna säga att du är född med klumpfot. För det är ingen speciell gångstil jag har. Jag har ju alltid försökt gå precis som alla andra. Och det syns inte på hur jag springer. För jag har hela mitt liv tänkt på att inte halta. För om jag haltar med det här så vet jag att det bara gör ondare. Jag undrar om det är därför det är så få människor som ens vet om klumpfot. Om det är så att alla som är födda med det här går runt och har ont hela tiden, men de kämpar för att gå så normalt som möjligt. Och då är det ingen som frågar, för det syns ju inte. Det är ändå 1 av 1000 barn i Sverige som föds med det här varje år. Så speciellt sällsynt är det verkligen inte. Men ändå är det så få som pratar om det. Jag har aldrig hört någon annan innan mig i Sverige som pratar om det. Och nyblivna föräldrar till barn med klumpfot, de får inte mycket information om det här. Och det lilla de får indikerar ingenting om hur klumpfot kommer påverka dem resten av deras liv. Och det är därför jag gör den här videon. För jag är så less på att försöka lösa mina smärtor själv. Jag har en jätteduktig läkare. Men hon säger också att hon kan inte göra underverk. För det finns ju inte... Det finns inte forskning om det. Och jag är så trött på att mina fötter sätter stopp för saker som jag älskar att göra. Och att hela tiden tänka på att jag får inte halta oavsett hur ont ena foten gör. För då kommer jag förstöra den andra också. Och det är inte inom loppet av en vecka eller en månad. Det kan gå på en dag. Men det är så mitt liv har sett ut i 21 år nu. Och troligtvis kommer att se ut framöver.
För det finns som sagt inte alls mycket forskning kring det här. Och det som står på de här lättillgängliga sidorna, eller de vanliga sidorna, är ofta fel. Det står att de flesta har inte problem när de blir vuxna. Majoriteten har det liksom löst när de har blivit opererade eller behandlade som bebisar. Men jag har inte träffat någon. Men när jag har inte pratat med någon som inte har problem efter att de är 15 år gamla. Men när man är över barnåldern så är det ingen som kollar upp en. Sen då får man leva med sina smärtor tills det blir för mycket så att man själv går till läkaren. Och då har de inte någon riktig lösning heller. Och det värsta jag vet är när folk tycker synd om mig. Så det är det sista jag vill med den här videon. Men jag känner att jag måste göra den för att det är ingen annan som pratar om vilken skit klumpfot innebär. Att födas med klumpfot i den grad jag hade innebär att ge upp alla sporter där du springer för mycket eller sparkar på någonting. För att smärtan under eller efter träningarna blir alldeles för mycket. Jag gick på fotboll och innebandy förut och jag älskade det, speciellt fotbollen. Men det var ju den som gjorde ondast också. Det var träningar där mamma fick bära mig från planen till bilen för att jag kunde inte ta ett steg till. Jag hade gjort så mycket på träningen och ignorerat mina fötter för att jag tyckte det var så kul. Men till slut satte ju det stopp också eftersom det gjorde alldeles för ont. Att födas med klumpfot innebär att kämpa hårdare än alla andra på idrottslektionerna i skolan. För idrottslärare stirrar sig ofta blind på hur snabbt du kan springa en viss sträcka. Och de betygsätter alla utifrån fasta tider. Det här gör de utan en tanke på att känslan i dina fötter, varje steg du tar när du springer, är som att någon skjuter dig med en pistol rätt in. Att födas med klumpfot innebär att i panik slänga av dig skorna, ta upp fötterna från marken och hålla i dem så hårt du kan tills de slutar dunka och tills smärtan slutar stråla upp i smalbenen. I många fall, däribland jag, innebär det också en rad operationer senare i livet. Men du vet också att de här operationerna kommer inte lösa någonting helt. De bara hjälper foten att klara sig några år till. Jag kommer aldrig sluta träna som jag gör eller ge upp sånt som jag älskar att göra helt. Och delvis anledning till att jag har mitt konto på Instagram är för att påminna mig själv om allt jag kan göra trots mina fötter. Men flera dagar i veckan kan jag vara nära på att bryta ihop på gymmet eller om jag går en kort promenad för att foten är värre den dagen. Jag ger aldrig upp och det kommer jag inte heller göra med att försöka sprida kunskap om det här. För hela världen ligger så efter, men framförallt Sverige. Att leva med klumpfot är att leva precis som alla andra, men med kronisk smärta som ingen har ett riktigt hjälpmedel mot. Så snälla hjälp mig att dela den här videon, sprida att klumpfot finns. För precis som med allting annat så måste det uppmärksammas mycket mer för att en förbättring ska kunna ske. Idag är det World Clubfoot Day. Jag har levt med klumpfot i 21 år. Och jag fick precis reda på att en sån här dag existerar.